Så har du aldrig sett Martin Lamprecht förut, bilden med sonen Filip. Filip Lamprecht pappa och Kristin Kasperssons ex, Martin Lamprecht, syns sällan i offentligheten. Nu visar sonen upp en bild på sin pappa som vi inte är vana att se. Martin Lamprecht, 60, tävlade i modern femkamp under sin ungdom och har 3 SM-brons i grenen att vara stolt över. Martin har fortfarande en fot i idrotten och arbetar idag på ett företag som hjälper idrottsföreningar. De flesta känner dock igen Martin för sitt kärleksliv. Under årens lopp har Martin nämligen gängat med flera kändiskvinnor. Däribland Kristin Kaspersen, 54, som han har sonen Filip Lamprecht, 26, med. Förutom relationen med Kristin har han varit gift med före detta friidrottaren Erika Johansson, 49, som han fick dottern Vilda Lamprecht med. När de tog slut hade han också en romans med programledaren Agneta Sjödin, 56. Martin syns inte i offentligheten allt för ofta, men han verkar ha en nära relation med sonen Filip. Exempelvis syntes han vara ett fint stöd när sonen tävlade och vann Let's Dance för ett par år sedan. Filip Lamprecht ovanliga bild med pappa Martin på lyxig solsemester. Filip är också primärt den som då och då lägger ut en bild på sin pappa, där de syns umgås ihop. Han gjorde dem när pappa fyllde 60 tidigare i år, och nu syns de tillsammans igen. Denna gång på vad som ser ut att vara en lyxig utomlandsresa till solen, eller i alla fall någonstans där man kan bada. Kristin Kaspersen om relationen till Filip Lamprecht pappa, efter skilsmässan. Kristin och Martin verkar ha en bra relation, sin separation till trots. Hon har tidigare berättat att han regelbundet brukade bo i hennes gillestuga ute i trädgården för att vara nära barnen. Jag hade till och med mitt ex, alltså pappan till äldsta sonen som bodde i Göteborg, boende i vår gillestuga varannan helg i 10 år när jag hade mina barnfria helger. Det ångrar jag absolut inte, även om det var svårt att ta hem någon att dricka te med, då hade jag fått ha bortamatcher i så fall, säger Kristin i podcasten Not Funny Anymore.